Allora, le punte se ne mangio, ci un paio di vino, potete la giro, io non la donna. La dico, ho una pulita, ho una spiegata. Hem och Håkan Karim. Karim. Den satt riktigt bra. Han tog jag ta med den igen. Slå tillbaka Karim, slå tillbaka. Snyggt. Slappna av lite Karim! Bort mot slut. Inte stämma. Sänk tyngdpunkten lite. Perfekt! Nu jobbar du Karim! Jobba upp där! Jobba upp mot buren! Upp mot buren! Fortsätt upp där! Så rulla vidare! Rulla vidare! Upp, ta dig! Upp, ta dig! Ta dig! Ta dig! Ta ryggen Karim! Ta ryggen! Ta ryggen! Rotera mer! Rotera mer! Rotera mer Karim! Rotera mer! Rotera mer! Runt hans höft och rotera mot hans rygg. Nu på väg in. Fortsätt där, rotera in. Ta ditt högerben Karim. Runt hans höft. Rotera ner där, rulla ner bara. Rör ner. Nu, rotera hitåt. Upp på knä. Rotera hitåt. Upp på knä Karim. Och ta din högra arm runt hans midja. Ta din... Rotera runt nu Karim. Brygga runt honom. Du är nästan där. Kom igen nu Karim. Kom igen nu Karim. Såja. Så att han inte kan brygga över dig. Nej, akta så ni precis. Där ja. Så, fortsätt. Där ja, fortsätt. Ligg tungt ovanpå honom. Akta så att han inte brygga dig nu.
Möller! Fortsätt, fortsätt! Fortsätt där, och försök att komma in! Rotera, fortsätt att rotera Karim! Fortsätt att rotera! Där ja, fortsätt att jobba där! Fortsätt att jobba, fortsätt att jobba! Fortsätt att jobba, runt! Där ja, fortsätt backen! Upp och sida, in med armbågarna! In med armbågarna tight! In med armbågarna till kroppen! Armbågarna till kroppen! Räka Karim! Räka! Inte på ryggen! Inte på ryggen, upp på sida! Upp på sida! Tryck med dina armbågar på hans ben! Rotera, rotera tillbaka, rotera tillbaka! Crossfacen där, fortsätt där. Så ja, och så upp nu. Låt han inte komma. Posta upp, posta upp. Upp, upp. Så, ställ dig upp. Ta tag i hans arm. Nej, låt han inte få huvudet. Ta tag i hans arm, Karim. Ta tag i hans arm och ställ dig upp. Nu, ställ dig upp. Ställ dig upp. Låt honom inte dra ner dig. Låt honom inte dra ner dig. Inte, precis. Där, ställ dig upp. Ja, segrade med domarsiffrorna 3-0, röd hörna! Hur många gånger rullar ni runt idag? Vi var lite kära varandra.